Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni bilder till varje nyhet, en ordlista där jag förklarar de svåra orden på lätt svenska, plus 2 frågor till varje nyhet. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk om du behöver extra hjälp. Dagens första nyhet har rubriken Regeringen diskuterar AI. Och vi tittar på vår ordlista. Artificiell intelligens är förkortningen, eller har förkortningen AI. AI betyder artificiell intelligens. Det är smarta datorprogram som kan göra saker som människor vanligtvis gör. De kan skriva texter, de kan ta reda på information, de kan göra filmer, göra bilder och en massa andra saker. En kommission är en grupp människor som undersöker och ger förslag på lösningar för ett visst område. Planer, det är olika idéer och beslut om vad som ska göras i framtiden. Utbildning, det är när man lär sig något nytt, till exempel i skolan. Man utbildar sig i skolan, men man kan också ha en utbildning på jobbet, en fortbildning. Regler, det är olika bestämmelser som visar vad man får eller inte får göra. Här kommer nyheten. Regeringen har fått rapporter från AI-kommissionen. Det är en grupp som arbetar med att undersöka artificiell intelligens, AI. AI är avancerade datorprogram som människor kan använda på olika sätt. AI-kommissionen de tycker att Sverige ligger efter, alltså de är långt bak, de är sena med jämfört med många andra länder när det gäller AI, att arbeta med AI, och att landet behöver göra mer. Sverige behöver göra mer för att komma ikapp, för att inte vara så långsamma som andra länder. De menar att politiker snabbt måste ta fram planer och regler för hur Sverige ska arbeta och hur Sverige ska använda AI. Gruppen påpekar också att många svenskar behöver bättre utbildning om AI för att förstå och använda tekniken. Gruppen framförde sina åsikter i tidningen Dagens Nyheter. Regeringen håller med om att det behövs fler beslut om AI, men de tycker att det är tillräckligt att agera snabbt. De ser inte behovet av att skynda sig ännu mer. Hur ser det ut för er? Brukar ni använda AI? Vad använder ni då det till? Och vilka program använder ni? Skriv gärna hur ni använder det i era liv. Här kommer 2 frågor till nyheten. Nummer 1. Vad tycker AI-kommissionen att Sverige måste göra snabbt? Och nummer 2.
I vilken tidning framförde AI-kommissionen sina åsikter? Pausa videon eller gå tillbaka och lyssna på nyheten en gång till för att hitta rätt svar. Du hittar rätt svar under filmen i filmbeskrivningen. Innan vi går vidare har jag en god nyhet. Jag är äntligen klar med min studieplanerare för svenska som andraspråk. Jag har arbetat många månader och nu är den klar. Den har massor med grammatikregler och grammatikövningar. Den har mina bästa studietekniktips. Det finns 21 skrivuppgifter så att du kan träna och skriva hemma och lämna till läraren. Där finns 6 veckors språkutmaningar. Där finns textmallar till de 8 mest populära texterna som man tränar på att skriva på SFI och grund. Plus en massa andra viktiga språkresurser för din språkutveckling. Klicka på länken här uppe så kommer du till min webbshop där du kan köpa och ladda ner den här studieplaneraren i PDF. Du kan skriva direkt i dokumentet eller kan du skriva ut den och ha med den i skolan. Vi går vidare till dagens andra nyhet och den har rubriken Nya lagar om sociala medier. Och vi tittar på ordlistan. Sociala medier, det är appar som till exempel TikTok, Snapchat och Instagram och Facebook. Där folk kan dela bilder och filmer och skriva meddelanden. Premiärminister är en person som leder regeringen i vissa länder. Som till exempel Australien har en premiärminister. Böter, det är när man måste betala pengar som någon betalar som straff. Alltså det är ett straff för man har gjort något olagligt. Då får man betala böter. Förbud, det blir förbud på något. Det betyder att något inte är tillåtet att göra eller inte tillåtet att använda. System, ett system är en plan eller en teknik som används för att göra något. Till exempel att stoppa unga personer från att använda appar. Här kommer nyheten. Nya lagar om sociala medier. Australien har infört en ny lag som förbjuder barn och ungdomar under 16 år från att använda sociala medier som TikTok, Snapchat och Instagram. Beslutet har tagits av landets riksdag och är ett av de strängaste besluten i världen när det gäller regler för sociala medier. Okej? Företagen som äger apparna och har nu 1 år på sig att skapa system och rutiner som hindrar unga från att använda de här apparna. Om företagen inte följer lagen kan de få betala böter på upp till 350 miljoner kronor. Ungdomar som trots förbudet använder apparna kommer däremot inte att straffas, utan det är bara de här företagen. Anthony Albanese, det är Australiens premiärminister, säger att sociala medier skadar ungdomar och att det är dags att skydda barnen. Lagen ska hjälpa föräldrar att hålla sina barn borta
från apparna. I Sverige diskuteras det också om hårdare regler för sociala medier. För närvarande är åldersgränsen för de flesta appar här i Sverige 13 år. Men politiker ser över möjligheterna att göra mer för att skydda barnen. Ida Östensson som leder, alltså hon bestämmer, hon kontrollerar organisationen Child X, är kritisk till Australiens förbud. Hon menar att barn kommer att hitta sätt att använda apparna trots allt, alltså ändå, även om det är förbud, och att det vore bättre om företagen bakom sociala medier satsade på att göra dem säkrare för unga personer. Hur ser det ut hos er? Vilka sociala medier använder ni? Och vad tycker ni om de här lagarna om att företagen måste skapa regler och system som gör det svårt för barn och ungdomar under 16 år att använda dem? Vad tycker ni? Skriv i kommentatorsfältet. Här kommer frågorna till nyheten. Vad måste företagen göra enligt den nya lagen i Australien? Alltså företagen som har de här sociala apparna. Vad måste de göra? Och inte fråga 6 utan fråga 5. Och egentligen så är detta det blir ju fråga 3 och fråga 4. Vad händer om företag inte följer lagen? Vad blir det för konsekvens? Vad blir det för straff för företagen? Ni hittar rätt svar under filmen. Tack för att ni lyssnade på nyheter på lätt svenska. Vi ses i nästa sändning.